Tjo, hej allihopa, idag så ska vi göra en video. Amira, eller ja, det var många som kommenterade. Det var många som kommenterade om att det var konstigt att kalla henne Amira, så ja, jag ska kalla henne för Katrin, hennes riktiga namn. Så Katrin är inte här idag. Hon är på skolan och jag har distansundervisning. Så det är därför jag kommer lägga upp massa videos idag. Så om ni borde likea den här videon, subscribe här nere. Klicka på ringklockan om ni vill. Subscribe, så subscribe jag tillbaks för er. Ja. Skoja. Nu är det dags att snacka om Uppdrag Mat. Uppdrag Mat, om ni inte har sett det så länkar jag deras kanal i beskrivningen. Men i alla fall, Uppdrag Mat. Uppdrag Mat. Det är så jävla drivigt alltså. Jag sa drivigt. Uppdrag Mat är liksom som en kanal där de testar olika matrelaterade saker. Men det ni inte visste är att de här smarta människorna, han har ju nyss, eller jag vet inte nyss, men ja, han gjorde en video för ett tag sedan tror jag, eller nyss, jag vet inte, med när han äter som Sveriges smartaste människor. De där människorna var inte smarta. Alltså det där var människor som hade fått svaret, alltså på direkten, de hade liksom fusk. För att alltså, det finns ingen som har högre IQ än den här Kirsten Brichtenstein eller vad han hette. Han med konstigt ansikte. Men man ska inte döma folk för hur de ser ut, okej? Okay? Jeez. Ja. Så den videon var fake. Vi ska ta dagens fråga idag. Dagens fråga kommer från Lovisa, eller aha, Lovisa direkt, va? Vem är det? Ja, Lovisa Kristianstein. Ja, dagens shoutout går till Lovisa Kristianstein. Jag vet inte om jag uttalar ditt namn rätt, förlåt om jag uttalar fel, men dagens fråga från henne var i alla fall: är du gay? Nej, jag är inte gay. Är du?